halsen också. Massa slem. Och luften! Luften bor i halsen. Hallå, vad gör ni? Vi bara gungar. Och han och pappa vilar. Vi pratar om vem som bor i halsen. Ja. Blodet bor i halsen. Och äpplet bor i halsen. Adams äpplet, ja. Ja. Och stämbanden. Och benen. Benen? Ja, ben inne i kroppen. Ja. Som hundar brukar slicka. Varför pratar ni om det här? Som hundar brukar slicka på. Ja, hundar älskar ju ben. Just det såg vi på Pluto i morse. Vem vill gå och äta semla på konditori? Jag! Jag skulle också vilja, men jag vet inte om jag orkar. För att du är sjuk? Ja. Alltid folk. Jag har influensa. Alma, hur gammal är du? 5. Nej. Hur gammal är du på riktigt? 4. När fyller du 5 då? Om 2032 veckor. Oj då, det var länge. Nej, om 2 månader. Okej, men du har aldrig ätit en semla någonsin i hela ditt liv, eller hur? Nej. Hur känns det? Bra. Pirrigt. Är du pirrig på semla? Nej, jag är jättesugen på semla. God morgon. Eller god eftermiddag. Vad ska vi? Vi ska till fiket. Äta semla. Gott va? Ska du ha den? Åh, lilla pappa. Han filmar så sött. Okej, kom igen nu då. Semmeltåget går. Semmeltåget! Du, du! Vad går du att spana på? Jag går och spanar på ingen. Men jag tänker... Vad tänker du på då? Det är hemligt. Hemligt? Och du vet redan det. Va? Säg. Att vi ska ha en sån där som farmor har på kolonilotten. En sån här soffa som kan gunga fram och tillbaka. En hammock? Ja. Det har pappa sagt att vi ska ha på vårt landställe. Jaha, och det är det du går och tänker på? Ja. Där är semlor! Wow! Riktiga semladag! Jag vill inte semla. Vill du inte ha? Jag vill något annat. Du kan få något annat. Den där. Är det den du vill ha? Ja. Jag vill ha hallon och semla. Nej, man får en sak idag. Jag vill ha... Gott. Var det? Ja. Det smakade som lite havre och lite bulle och något och något och lite jättegod grädde. Jag tog en sån här Karlsbadersemla. Vill du smaka på den då, Harry? Om din, är det för att din är hård kanske? Din den här. Så här ska man nog göra. Det var lite mörk choklad. Ska vi smaka på varandra? Ja, det tycker jag absolut att vi ska. Harry, du kan gärna få smaka på min semla. Den är inte så hård. Den är väldigt mjuk. Kolla här för Harry. Kolla. Ah.
Men väldigt god. Men vad var godast då? Din semla eller hans tårta? Jag tycker båda. Hur många poäng får den då? Livets första semla. 137. Är du mätt, Harry? Mina munnar. Man är jättesmutsig. Det är av din chokladkaka. Ska vi tvätta din mun då? Kom här. Titta på mig. Snyggt! Jag tror att man är du mätt, Alma? Väldigt, men jag dricker också sommardryck. Alma, du har liksom smoothie och chokladkaka och semla i hela ansiktet, precis som Harry hade. Ser ut som du har målat det med färg. Ja. I uppfixmålning. Så, redo. Vad tyckte ni om fikan? Ja, gott. Var det gott? Ja, gott, gott, jättegott. Gud, du verkar vara lite sockerhög.